Var har du kebaben? Det skulle vara levererat igår. Jag ställer samma fråga igen. Vart fan har du kebaben? Jag ställer för tredje jävla gången. Vart fan har du kebaben? Du skulle ha levererat igår. Vi hade en deal. Du får Scooby-snacks, jag får kebab av dig. Fattar du? Om du inte levererar kebab, jag ska ta ditt efternamn. Jag ska ta din familj och jag ska göra kaos med dem. Vad kaos? Nu jävlar ska du få se på vad kaos är. Ey bro, trickshot. Gör slut på allt.